För varje år som går så rullar fler och fler husvagnsekipage ute på vägarna. Och också uthyrningen av andra former av släp har ökat väsentligt. Och visst är det väl praktiskt att kunna hyra en smidig liten kärra när man ska flytta prylar eller en trailer när båten ska i sjön. Det finns över 200 000 registrerade husvagnar i Sverige idag och de representerar ett drygt 30-tal olika märken. Så det finns med andra ord en hel del att välja på. Det första man bör göra klart för sig är om man ska köpa nytt eller begagnat. Eller kanske rent av hyra en vagn den första säsongen. Köper man begagnat så ska man komma ihåg och kolla att vagnen verkligen är gasolsäkerhetsprovad. Man ska också begära ett fuktprov innan man skriver på köpekontraktet. För fukt och mögel är ett gissel i en del äldre vagnar. Men den viktigaste frågan kanske är hur just du vill att din vagn ska se ut. Vilka funktioner är viktigast? Hur många sängplatser behövs till exempel? Ja, planlösningarna skiljer, även om inredningen oftast följer vissa grundregler. I mitten finns normalt en sektion med kök och garderob och toalettrum. Sittgrupper, bord och sängplatser brukar placeras i vagnens ytterändar. Ja, vagnens konstruktion är förstås mycket viktig. Tillpassning och fogning mellan tak och väggar är ett exempel på en mycket kritisk punkt. Att bygga en vagn som är varm och dragfri även efter många års användning är ett precisionsjobb. Många tillverkare lämnar numera också särskilda täthetsgarantier. En inte oväsentlig detalj är att kolla upp vad man kan få för reservdelar till den vagn man är spekulant på. Och sen ska man förstås alltid provköra ekipaget innan man slår till. Det här låter väl kanske självklart, men det slarvas en hel del med det. För även om bil och ekipage ser ut att passa bra ihop på pappret så är det inte säkert att man trivs bra ute på vägen. Ekipaget består ju av två delar, bil plus vagn. Och bilen måste utrustas och kompletteras för att bli ett bra dragfordon. Vilken extrautrustning behövs då? Ja, bland annat så ska det vara backspeglar och sådana finns av olika typer för olika bilar. Dragkrok ska naturligtvis också finnas på bilen. Det vanliga är väl fasta dragkrokar, men det senaste är delbara som man tar bort när de inte behövs. Har bilen redan dragkrok då är ju saken klar, men måste den monteras så du är osäker om hur man gör det så kanske man ska låta en auktoriserad verkstad fixa både krok och elsystem. Och sen draget är monterat så är det dags för ett obligatoriskt besök hos Svensk Bilprovning, för bilen måste nämligen besiktigas. Även om dragkroken är korrekt monterad så kan en vanlig undanmanöver redan i 70 bli så här dramatisk. Men det finns lösningar, stabilisatorer i olika utformning som stramar till över kulan och ger bättre stabilitet och vägegenskaper. Ett felaktigt kultryck gör ekipaget svårmanövrerat. Normalt bör kultrycket ligga mellan 70 och 90. Är kultrycket för högt så trycks bakvagnen ner på bilen och det blir ett bländande halvljus för de mötande. Här ser vi motsatsen, för lågt kultryck. Ja, då börjar bilen och hela ekipaget att åla sig fram. Kanske det här är lite överdrivet, men ändå. Vad gör då bilindustrin för att möta de speciella krav som körning med släp ställer på bilens konstruktion? En del är att vi som biltillverkare dimensionerar hjulupphängningar, bromsar, drivlinjekomponenter och kaross för att bilen ska få en väldigt hög driftsäkerhet. Vad gäller körning med släp och stabilitet vid körning med släp så är det speciellt bakaxelkonstruktionen som är viktig.
Men släp behöver ju inte enbart betyda husvagn. Kanske handlar det om att ta upp båten ur sjön eller ha bilen som dragare med hästkärra på släp. Ja, många har upptäckt att med drag så får bilen en mer allsidig funktion, men det här ställer också nya krav. Liksom alla andra fordon så ska husvagnar och släp som är äldre än 2 år kontrollbesiktigas regelbundet. Och det ställs höga krav på alla typer av släp när det gäller allmän kondition som belysning, däck, bromsar, alltså det vi kallar för trafiksäkerhetsdetaljer. Ett tips är att ge vagnen en grundlig översyn minst 2 gånger per år. Ja, sen gäller det förstås att lasta vagnen rätt. Tunga grejor som ska med, de ska läggas mitt i vagnen så lågt som möjligt, det för att få en jämnt fördelad vikt. Här har vi lagt 100 kilo längst fram och längst bak i vagnen, alltså helt fel, och vi ser ju också hur ekipaget beter sig. Lasten på ett släp måste alltid ligga still. Vi utnyttjar kanterna som stöd och surrar förstås ordentligt och lägger gods som kan börja rulla i släpets längdriktning. Har du tunga laster som sten eller jord så är det viktigt att kolla att tyngdpunkten ligger i släpets mitt. Och kör man omkring med en bil på släp så ska minst ett hjulpar vara ordentligt säkrat, och här använder vi spännband med fasta stöd. Ja, bilindustrin lägger stor vikt vid dragbilsegenskaperna när man utvecklar nya modeller. Men hur vet man att teorin verkligen stämmer med verkligheten? Jo, vi bedriver en mycket omfattande provningsverksamhet där bilen som dragfordon ingår som en väsentlig del. Viss del av den provningen genomförs i rigglaboratorier där vi med hjälp av speciella riggar kontrollerar att hållfastheten på dragkrokar och även på hela karosser uppfylls. Parallellt med laboratorieproven körs bilar och släpvagnar för funktionsprov och långtidsprov ute på våra provbanor, både i Sverige och i USA. Ja, så börjar det närma sig avresa då. Vi kollar att handsken går ordentligt i lås. Och så var det elkontakten. Och säkerhetslinan till påskjutsbromsen. Vi hissar upp stödhjulet och kollar att det också sitter ordentligt fast. Är alla skåpluckor och dörrar ordentligt stängda och spärrade? Takluckan, ja, den måste vara stängd och reglad och all lös utrustning ordentligt fastsatt. Ytterdörren låst förstås och fotsteget borta. TV-antennen är nedfälld och transportmonterad och stödbenen infällda och säkrade. När man kollar lyktor och blinker så ställer in speglarna, så är det enklast om man är 2. På ett avstånd av 10 meter bakom ratten så ska man kunna se minst 2,5 meter av vägens bredd. Perfekt där. Det är bra. Hur är det med gasolkofferten? Är den ordentligt låst? Och till sist parkeringsbromsen. Den lättar vi. Och så drar vi iväg. Godkänd bil och godkänd släp. Ja visst, men hur är det med föraren? Vagnar med en totalvikt på max 750 kilo räknas som lätta och de får man köra med vanligt körkort. Man kan också få köra tyngre släp under förutsättning att släpets totalvikt inte överstiger dragbilens tjänstevikt. Men hela ekipagets totalvikt får inte vara högre än 3,5 ton, för då måste man ha e-behörighet. Och det gäller också om släpets totalvikt är högre än dragbilens tjänstevikt. Hej, hej. Hej, hej. Trafikpolisen Falun. Ja. Vi ser på körkortet. Det går nog bra det. Då ska vi se om vi har det med oss då. Nu ska vi se. För vissa kombinationer av bil och vagn så krävs ju extra behörighet, så kallad e-körkort. Är det något du anser skulle krävas av alla som kör husvagn? Ja, någon form av vidareutbildning skulle behövas.
Förekommer det rent av att ni stoppar ekipage där kombinationen är så felaktig så man får lov att lämna vagnen vid vägkanten? Ja, det händer. Hur reagerar föraren då? Ja, de tycker för jäkligt att man missar det hela. Men vad beror det då på? Ja, det kan bero på att vikten är fel, alltså att totalvikten på släpet är för stort i förhållande till dragbilens tjänstevikt. Vad händer då rent praktiskt? Ja, många löser, en del löser det så att de åker och hyr en större dragbil. Under förutsättning då att det håller sig under 3,5 ton totalvikterna tillsammans. Men om man å andra sidan tänker sig någon form av körkortsutbildning då för husvagnsägare, skulle man kunna höja hastighetsgränsen från idag 70 till 90, tror du? Ja, möjligt. Under förutsättning att man har någon form av vidareutbildning. Varje år arrangerar Caravan Club så kallade avrostningskurser runt om i landet. Det är ett utmärkt tillfälle att öva upp färdigheterna så man slipper komma i den situationen att man behöver be campingvärden om hjälp att backa ekipaget på plats när semestern börjar. Ja, det är en hel del att tänka på, inte minst när det gäller det här med viktbestämmelserna. För i värsta fall så kan man ju rent av få lämna vagnen vid vägkanten och dessutom så blir det dryga böter. Trafiksäkerhetsverket har sammanställt de viktigaste punkterna i den här lilla foldern som heter Koppla rätt, och den är gratis. Mm, det är den här också. Det är också Trafiksäkerhetsverkets folder. Den ser ut så här, men tyvärr så är den på väg ut ur marknaden. Och det är väl kanske lite typiskt när det gäller TSV, när man har något bra då är det på väg ut. Men det här är i alla fall en väldigt bra checklista, och får vi den inte via den här broschyren så kan vi ta den i campingtidningarna. De brukar nämligen ha den. Här har du en fin lista på alla de här grejerna som man bör komma ihåg, och det är viktigt. Ja, andelen husvagnar ökar ju även om försäljningen just nu går lite trögt. Christer, du har tittat på vad det är för nyheter som är på gång inför den här säsongen. Ja, det är faktiskt en hel del nytt. Många vagnfabrikanter har kommit med helt nya serier av husvagnar. Och det beror på att det är ju helt nya köpare. Dels är det mycket människor i medelåldern och precis pensionärer som inte behöver en stor husvagn. De har inga barn med sig, möjligen något barnbarn. Så den där hysterin med massor av sängplatser som man hade för några år sedan. Man drog ut en låda så var det en säng, man fällde ner en hylla så var det en säng. Den är borta idag. Idag har man sängar, enkelsängar med väldigt, väldigt hög komfort istället, som påminner nästan om resårsängarna hemma. Man har bättre komfort överhuvudtaget, bättre kök. Och vi kan väl titta på några idéer som finns i en hel del av årets husvagnar. Vi har det här som ska vi kalla det för drömkök. Det har vi en ugn naturligtvis. Man kan ju ha en mikro om man då har ett elnät med sig, alltså inkoppling på 220. Men annars kan man ju inte ha en mikro. Men en vanlig gasolugn kan man ha. Man kan ha tre låg i spis. Två lågor är alldeles för lite tycker man. Riktig fläkt, riktig diskbänk, varmt och kallt vatten och massor av lådor. Och en del praktiska grejer, typ en kryddhylla där man kan ha ketchup, senap och kryddor och allt möjligt sånt där. Det är alltså ett praktiskt kök, det är det man vill ha. Det här kanske inte är så mycket praktiskt, men det är väldigt bekvämt i alla fall. Och är man ordentlig kompis med den man kampar med, då är det väl härligt att ha en stor, stor dubbelsäng. En liten hurts på varje sida, en sänglampa, man kan lägga glasögonen för natten eller sänglitteratur eller vad man nu vill ha. Men det här är typiskt komfortgrejer som kommer på allt fler husvagnar. Man vill ha komfort idag, det ska vara minst som ett bra hotell när man är ute och kampar. Ja, komfort handlar det alltså om, men det gör det ju också i husbilar, Christer, men då är det ju andra priser det handlar om också. Ja, oja. Husbilarna idag är ju väldigt komfortabla, det påminner ju om riktiga lyxhusvagnar, men då har vi också bildelen till och då blir det dyrt. En 500 000 och däröver är inte alls ovanligt när det gäller riktiga husbilar. Men det finns faktiskt ett bättre och billigare alternativ för den som söker husbilsalternativ, nämligen det här. Det är en vanlig lastbil, så att i veckorna använder man det som arbetsfordon. Sen till helgen så hänger man på den här, ska vi kalla det för huslådan. Ja, huslåda eller camper. Sådana här finns det på marknaden i minst 5-6 olika fabrikat och fler blir det. Enklast kan man väl beskriva camper som en husvagnslåda som monteras på en lätt pickup lastbil. Det är ju en populär version för den som använder lastbil i veckorna, så kan man ha alltså en camper för fritidsbruk på helgerna. Camperlådorna monteras för det mesta på fyrhjulsdrivna pickuppar. Det är ju bra för de tar ju sig fram överallt. Den här campern är förresten monterad på en lastbil med kraftig V6-motor och det kan ju behövas. Polar, den största svenska husvagnstillverkaren, tillverkar den här campern och priset är 72 000. Eftersom bakljusen skyms av campern så finns det egna bakljus monterade direkt på campern. Utifrån så hittar man gasolfacket och det rymmer en flaska.
Och utifrån så hittar man också pannrummet. Här finns en primusvärmare som ger vattenburen centralvärme inuti campern. Och det här långa elementet, så kallad konvektor, ser till att det blir varmt i hela vagnen. Hela värmeanläggningen styrs förresten av en centraltermostat. Det är bara att ställa in önskad temperatur. Det här är det lilla badrummet. Ja, det finns bakom en av garderobsdörrarna, bredvid en vanlig garderob. Dubbelsängen ovanpå utbyggnaden på biltaket håller måtten 130x190, och det är ju ett ganska hyggligt bäddmått faktiskt. På vänstersidan i den här campern så hittar vi köksbänken, och där finns ett tvålågigt gasolkök och en diskhov i rostfritt. Matplatsen för fyra, som är under översängen, kan också den förvandlas till en dubbelsäng så här. Och när man inte vill ha campern på, ja, då ställer man av den på fyra såna här lösa ben som häktas på och vevas ut. Själva camperlådan, den sitter fast med såna här fästband. Campern räknas nämligen som last och behöver därför inte skruvas fast på själva flaket. Men minus blir det allt för de här stödbenen på Polars camper. De är väldigt vingliga och besvärliga att veva ut. Men har man väl lyckats med det, ja, då är det bara att köra bort den och lämna campern på de här fyra benen. Nu är det förstås viktigt att konstatera att när campern står så här på sina stödben så går det inte att vara i den. Det går inte ens att gå in i den, för stödbenen är på tok för vingliga. Ja, den här idén med camper och lätt lastbil, den kommer från USA. Så låt oss därför titta på en riktig USA-tillverkad camper. Den heter Texon och modellen heter Wrangler. Priset är 79,2. Också Texon passar till de flesta vanliga små pickuppar, så det är bara att backa in för lastning så att säga. Stödbenen på Texon är dock betydligt bättre än på Polar. Här finns en riktig vev och det finns framförallt tre stödfötter mot marken. Det här är förresten påfyllningen av den centrala vattentanken. Och så här enkelt så tömmer man den centrala avloppstanken i Texon. Planlösningen i Wrangler är lite annorlunda än i Polar. På höger sida så har man ett bord och en sittsoffa. Och på vänster sida så finns köksdelen med ett högt placerat kylskåp och ett trelågigt gasolkök. Mellan förarhytten och campern så finns ett öppningsbart fönster, men det är inte meningen man ska gå mellan bil och camper den här vägen. Dubbelsängen håller ungefär samma mått som i Polaren, men takhöjden är bättre så det blir faktiskt bekvämare att ligga. Och bordet på högersidan, det kan fällas ned och förvandlas till en säng så här. Men då inträffar det här. Dörren till toaletten går inte att öppna. Jo då, visst måste man väl säga att det är en kul idé det här med att ha en camper på flaket. Men man ska se upp med vad man väljer och man ska prova mycket noga innan man eventuellt köper. En hel del av campersen som finns idag, de har alldeles för hög tyngdpunkt och det ger en väldigt vinglig gång. Och det är naturligtvis inte bra. Särskilt som campern går under de vanliga fartgränserna, det vill säga med 90 på vanlig väg. Men nog är camperidén både praktiskt och intressant och absolut värd att prova på för den som råkar ha en lastbil hemma. Varför brinner våra bilar, speciellt senare årsmodeller? Ja, den frågan har vi ställt här i Trafikmagasinet. Det är eftersom brand- och räddningspersonal, liksom försäkringsbolag, upplever att bränderna ökar och dessutom blir förloppet ofta häftigare än tidigare. Ett försäkringsbolag talar om en ökning med hela 80%. Ja, efter de här avslöjandena i Trafikmagasinet så kallade TSV förra veckan representanter för bil- och försäkringsbranscher till ett extra möte. Efter mötet så påstår TSV att risken för bränder inte har ökat i samband med kollisioner. Vi ringde upp några av deltagarna i mötet för en kommentar, men dessa har belagts med munkavel och får inte yttra om vad som framkom vid mötet. Det är enbart TSVs representant som får yttra sig, Lennart Främling, och han konstaterar att något ingripande från Trafiksäkerhetsverket inte är aktuellt. Trafikmagasinet anser däremot att den här frågan är allt för allvarlig för att släppa, och vi bearbetar som bäst nya fakta som vi ska presentera i ett kommande trafikmagasin. Och vi tar också gärna emot fler tittarbrev om just bilbränder. Ja, en av de verkliga folkbilarna ska vi testa idag. Det handlar om Saab 900 som på 70-talet utvecklades ur 99-serien.
Saab 900 har sett likadan ut i många, många år. Den ena av de här är en 80, den andra 83. Man vet nästan inte vilken som är vilken. Men många andra egenskaper är också lika genom åren, exempelvis de fina vägegenskaperna. Om man kör som här på asfalt eller som här på grus, ja, det spelar egentligen ingen roll. Saaben uppför sig väldigt fint på vägen. Men den är också lika klumpig som alltid och fickparkerad, dålig bakåtsikt och trög styrning. Fast i inredningen är ju förstås ganska trivsam. Och instrumenteringen hör faktiskt till det bästa på marknaden. Och utrymmet i baksätet, ja, det får väl godkänt. Ja, 900 har genom året visat sig ha många både bra och dåliga sidor. 1983 så testade vi den här bilen, det är 8 år sedan det. Hur ser den ut idag? Jo, så här, det här är faktiskt samma bil, ganska fräsch efter 8 år, trots en del skavanker. Det är här i framvagnen som den verkliga Saab-sjukan finns. Dels handlar det om glapp i framvagnen, som man säger. Det är då i första hand den undre spindelleden. Det är den som sitter här. Så här ser den ut när den är fräsch och ny. Den är det glapp i. Men det brukar också vara glapp i de yttre styrlederna. Och de sitter här på denna sidan. Bromsoken rostar fast. Det är nämligen en typ av så kallade glidande ok. Och det är en liten glidyta här som oket ska röra sig och klämma åt så här om skivan. Men den glidytan, den rostar ganska lätt i svensk klimat. Med lite fukt och saltslask och sådant så rostar den. Och då blir det som på den här, och relativt tidigt får man alltså byta bromsok. Så här ser de nya oken ut när de är fräscha och fina, men dessvärre så är de inte fräscha så särskilt länge. Och har man otur med oken så kan man också få skador på skivan. Och då kan man alltså bara byta skivorna på båda sidorna fram. Allvarliga rostproblem i karossen, ja, de är ganska sällsynta. Men det går förstås åt en hel del delar för framvagn och bromssystem. Det handlar om 2 stycken yttre styrleder, 2 stycken undre spindelleder, bromsklossar både fram och bak samt ett par kompletta skivbromsok. Och har man otur så handlar det också om 2 stycken skivor fram. Totalt kostar det 3 194 plus arbetskostnad och moms. Ja, med de utgifterna kanske man måste ha en bra bankkontakt. Men annars är bilen ganska billig i varje fall att köpa. En sån här 83 kostar mellan 25 och 30 000. Fast reservdelspriserna är det förstås varning för. Motormännens riksförbunds prisundersökningar visar också det. Där hörs av 900 hemma på den dyrare halvan på 21 plats av 36 undersökta bilar. Samtliga av 900-modellerna kan man idag köra på 93-oktan i bensin. Det är inga som helst problem. En del modeller kan man till och med köra på ännu lägre oktantal. Ur miljösynpunkt så kan man väl därmed säga att Saab 900 överlever betydligt nyare konkurrenter som hamnar här på skroten medan Saaben får leva vidare. På den här karossteckningen så ser vi hur ovanligt stabilt konstruerad Saaben är. Det här är förresten en 900 Turbo. Inredningen är också bra ur säkerhetssynpunkt. Här syns skyddsbalken under instrumentbrädan. Startnyckeln är placerad på golvet. Det är visserligen bra ur säkerhetssynpunkt, men det är sämre att komma åt. Och de infällda nackskydden på stolarna är både säkra och mycket praktiska. I försäkringsbolaget Folksam säkerhetsundersökningar av bilars krockegenskaper så hör avgjort Saab till de säkrare. Faktiskt betydligt över genomsnittet. En mycket säker bil alltså. Framtiden ser väl inte särskilt ljus ut för Saab 900. I varje fall inte om vi tittar på någon av de nyare årgångarna. Modellen är idag inte särskilt populär och den tappar väldigt mycket i pris. Dessutom så är reparationerna många gånger dyrare än man har räknat med och bilen känns ju minst sagt gammaldags. Så med den summeringen så kan det bara bli ett utslag, nämligen tummen ner. Men jag skulle vilja lägga in en liten brasklapp. Köp gärna 900, men utav lite äldre modell till verkligt lågpris. Det kan vara en chansning som går hem. Men de nyare, de kommer att tappa än mer i pris. Ja, få bilar väcker så mycket känslor bland dess ägare som just Saab. Så verkar det i varje fall av brevskörden vi har fått, och vi ska svara på några av dem. Här skriver till exempel Christer Paulsson i Båstad. Varför testade ni en 7 år gammal Saab när ni testade Volvo? Var den bara 5? Det är orättvist. Ja, det var inte så särskilt orättvist. Förklaringen mycket enkel. Det fanns inga Volvo 740-83. Så att därför blev det så. Per Ampferer i Järfälla funderar på att köpa en begagnad turbo, men har hört att turbon brukar ta slut efter 6-7 000 mil.
Ja, finns risk för det. De äldre turbobilarna hade problem med just turboaggregatet. Ska du köpa en sån så testa den mycket noga, för annars så åker du på en reparation som kostar flera tusen att klara av. Vi har fått åtskilliga brev om Saabs växellådor, bland annat från Torsten Gustafsson i Västerås. Ska inte växellådan hålla bilen ut, undrar han. Jo, det kan man väl tycka. Särskilt när man är van vid japanska bilar idag som går väldigt, väldigt bra. Men Saab har haft krångel med växellådor i många år och fortfarande så finns det kvar. Så samma råd där som när det gäller turboaggregatet. Testa väldigt noga om du är begagnad köpare. Vi har också fått flera brev om spruckna topplock, bland annat från Lennart Erlandsson i Bromma. Är det också ett Saab-problem? Ja, kan vara det. Särskilt då bilar som får jobba hårt och alltså går varmt. Husvagnsdragare, bilar som körs i Alperna eller liknande. Går den varm så finns det risk att det blir sprickor i toppen. Det är två avgasventiler som sitter väldigt tätt och då måste man alltså montera ner topplocket och reparera och svetsa, och det är dyrbart. Sista brevet. Jag tycker att ni i Trafikmagasinet flera gånger har varit onödigt kritiska mot Saab. Är Saab verkligen så dålig? Inte alls. Det är en alldeles utmärkt bil. Underbara vägegenskaper, mycket säker för åkande och framförallt billig att köpa som begagnad. Ja, så var det då det här med att öva husvagnskörning inför semestern. Under hela våren så arrangerar bland annat husvagnsklubbarna runt om i landet kvällsträffar där man kan öva i körgårdar, och dessutom så utbyter man tips och erfarenheter. Ja, det finns inte ens ett förnämligt lyxhotell som kan erbjuda så mycket som en husvagnssemester om den blir lyckad, vill säga. Tänk dig att ha en vy på morgon och en vy på kvällen ifrån samma sovrum. Det är fint det. Ja, för mig återstår bara att önska en trevlig semester med husvagn.